Vid Trånhems såg och kvarn ska Sune mala en säck med säd. Kvarnen är den enda längs ån som fortfarande är i drift. Det har funnits många kvarnar längs ån. Men det finns ingen lönsamhet i att mala säd och då försvinner kvarnarna. Sune driver både kvarn och såg med åns vattenkraft. Jag vet, jag övertog det ju här 65. Och då var det väldigt mycket malning. Alldeles för mycket, egentligen. Och sen har det ju minskat sin undan för undan. Malde man till bröd då också, brödsäd? Nej, det gjorde man inte. Det slutade egentligen när kriget slutade. Och ransoneringen upphörde, då försvann brödsädsmålningen också. Men under kriget, under ransoneringstiden, då var det väldigt mycket som målde råg till bröd. För jag har en kund som har grisar till jul. Vad är det du maler på honom för nu? Ja, det är korn och havre då till grisfoder. Ja, jag har ju inte stenkvarnarna längre. Där jag har en liten hammarkvarn. Och det är ju bara järnpinnar som slår sönder sädena. Men det går med vattenkraft? Ja, ja. Det är nog mycket slärre som att byta ägare. Det var en centralpunkt där för bönderna att mötas. Ja, kvarnens media och affären i byn. Det var väl där man fick reda på nyheter.
Och sen kommer jag alltid veken, det kommer ju på hösten när man har sågat undan det andra. Och då är klängan slö och det, man har dålig kraft och vattnet sinar. Hur länge kommer du hålla på med det här? Va? Ja, det vet jag inte. Jag vet inte om jag gör någonting imorgon. Du vet, har man kommit närmare sig 75 så. Man ska inte lägga av? Nej, det ska man ju inte göra, men man får ju ta en dag i sänder. Men du tycker det är roligt att hålla på också? Ja, visst är det roligt. Det är... Men sen man har hållit på med så mycket så att det är väl strängt taget nästan det enda man kan. Och då kan, finns det något att göra så kan det vara roligt. Vad gör du annars då när du inte sågar? Ja, jag gör gamla gubbar. En augustikväll ligger den lilla havsviken utanför Gyön stilla och lugn. För den gamla fiskarsonen Otto Eliasson ger det en möjlighet att ljusa ål med hjälp av karbidlampa och sax. Det ljuser ju från när det börjar bli. Vannet börjar varms upp på våren, april. Och sen håller vi på sen framåt höst. Och det kan variera, man kan inte veta om det den ena månaden ska bli bättre än den andra. Så det är bara att hoppa ut när det är vädret här så det passar. Men att det är allra sämst när det slår om så vattnet blir kallt så det blir det. Och månljus och sånt, det är ju inte bra. Det är det inte. Helst en mörk kväll efter ett riktigt regn. Då kryper det. Eller efter ett oskväder kan man säga. Hur mycket är det största antal du har plockat upp i en kväll? Ja, jag har varit uppe i 150 däromkring. Det har jag varit. Men här är det som har fått fler. Det är ju så hemskt roligt att kunna komma i land och säga att imorgon, säg till ungarna, familjerna i kring, imorgon ska ni få ål. Istället för att säga ni får gå och köpa er ål, om ni vill ha. Nu bjuder jag på ål. Men nu måste du komma hem med ål också. Ja, men jag bjuder ju inte på ål förrän jag har varit ute och kommit i land med. Jag har inte fiskat mycket i år. Jag har fiskat upp 30 kilo i ljuslampor. Och jag har sålt för 30 kronor. Resten har vi ätit upp. Den är konstruerad så att man öser in sprit i en skål där. Man öser in sprit här genom ett hål. In i den skålen som är där inne. Och sen tänder man på det. Där. Jag kan tända den också. Så får du se att den lyser. Va? Mm.
sedan sätter jag den på den ställningen. Och sen sätter jag den ställningen på fören på båten. Strumpan, den kan hålla en hel säsong om man har tur. Och den kan brista första kvällen om man har otur. Vad beror det på att den brister då? Ja, det kan bli en liten knyck på ett lustigt sätt. Så jag knycker av det. Och det. Men den är starkast när den brinner. Så får jag ut med den i båten utan el på. Då ramlar den ju sådana alla gånger. Du har förbrukat många sådana? Ja, det har gått åt några stycken. Det är ju klart. Man behöver ju egentligen, behöver man ju ha en med sig reserv när man får ut. Och sen pumpar man. Nu är lampan tänd. Här ligger Bäljarnets lanthandel. Det är en riktigt gammal affär som försett hela bygden med varor. En centralpunkt i byn. Bäljarnets lanthandel. Ja, hej du. Lite varor, ja. Då ska vi skriva Sven Håken som har det där. Ja. Då ska vi fixa det här, ja. Men du. Ett halvt kilo kok. Gevalia, jamen. Bygdens invånare gör sina mesta inköp i stadens varuhus. Och lönsamheten för lanthandeln gör att den inte kan klara sig längre. Det känns jättetråkigt, gör det. Med tårar i ögonen nästan faktiskt.
Jag har varit här så länge, i min och familjen var 106 år i Belgarnet, så att det är verkligen vemodigt att lämna den. Och vi gör det inte, vi gör det av skälet att vi inte kan driva det vidare helt enkelt. Det är inte lönsamt längre, annars skulle vi aldrig lägga ner sån här liten fin butik, tycker vi. Att det är atmosfär i den här. Ja, den har ju en själ verkligen, den här butiken har fått genom alla åren. Har det byggts upp. Vad tror du det beror på att folk åker till storstäderna och handlar istället för att gå till en sån här liten butik? Ja, jag tror man tänker lite kortsiktigt många gånger faktiskt. Man åker iväg och blir lockad av alla varuhusen och de här billiga priserna. Och sen står man utan butik rätt vad det är. Så man saknar den säkert. Sen är det många som jobbar borta klart. Och då är det ju... tar de det som lite självklart att handla borta också. Men jag tycker man skulle inte gjort det egentligen. Vad säger man om att den här affären läggs ner? Ja, det är ju tråkigt naturligtvis för hela bygden. Och, det är ju liksom hjärtat i samhället. Så det är inget vidare. Ja, det är en viktig mötespunkt för invånaren från hela byn här och från hela trakten. Och när den försvinner nu till årsskiftet, det är verkligen mycket tråkigt för byn. Det är verkligen mycket tråkigt. Handlar du mycket i den här affären? Ja, mycket. Relativt. Mycket kan man inte säga. Det är så, man kan inte mer köpa än man har pengar i fickan, vet du. Och priserna är lite högre här. Och när man också kommer ofta förbi i staden där vid Lidl, så handlar man också där, ja, normalt. Det känns jättetråkigt verkligen. Det är nästan som att förlora en familjemedlem eller så. För man har ju alltid varit där nere sedan man var liten och alltid sprungit runt här och jobbat sedan man kunde lära sig räkna nästan. Så det känns jättehemskt. Så de har kommit in här, kunderna har varit ledsna och nästan gråtit. Och det är jättemånga som har varit jätteledsna verkligen. Du vill inte ta över den här affären? Kanske om det har funnits mer folk i Belgarnet eller mer kundunderlag. Men det gör ju tyvärr inte det. Men hade det det så hade jag antagligen kanske varit intresserad av att ta över den. Ja, från och med årsskiftet 2006-2007 finns det inte någon lanthandel i Belgarnet. Och det går inte längre att lägga pengar i spargrisen när man köper sin kvällstidning på helgen. Många har varit trogna kunder i lanthandeln. Ja, för att jag... Kommer du sakna affär nu? Ja. Vad är närmaste affär sen? Ja, det blir ju Tingsryd i Backaryd. Du kanske blir kund och spelar upp i Tingsryd? Det blir jag säkert. Det blir jag. Du får ta hårdpack. Gör det något. Det gör inget. Vad är det mesta du köper här? Stopp här nu. Stopp. Det du ser här. Cigaretter och lite grillkorv. Det är vad man behöver. Locka ihop det här nu så jag. Hej, hej. Pelle, som drivit lanthandeln i många år, kommer att ta över en större affär i Tingsryd med betydligt bättre kundunderlag. Affärer i ett litet samhälle som Belgarnet har en stor social funktion. Många som inte kan ta sig till affären ringer in sina beställningar. Ska vi se, kaviar och mjölk, ja, sviskon och hotdogs. Jag får en hotdogs där med året. Ja. Tack. Nu är det dags för utkörning av varor. Och det är Olle som en gång startade lanthandeln, som i många år kört sina rundor på 4 mil för att leverera varor till kunder. Hanna åker alltid i framsätet. Det är det jag är rätt trus. Ja, det säljs fortfarande en del fotogen till några kunder. Ofta. Det är inte många som vill ha fotogen nu. Det är bara fåtal. Så, nu rinner ner 5 liter.
Många av Olles kunder bor långt ut i skogen och hans besök är välkommet. I många år har Olle kört sin tur och han är välkänd hos de flesta i trakten. Så där. Ja, men det är inte så roligt för mig. Kom, jag tror jag har kört till henne i 50 år. Hennes pappa, eller förlåt, hennes pappa, hennes kar. Och jag var mycket goda vänner. Ja. Vi hade ju, han var med i banken och jag var med i banken. Och vi träffades alltid. Ulle är också bankens ombud och lämnar ut pengar till kunderna. Jag har ju inte gett dig något i plöt. Inte i dina nu. Men du ska få en blomma till mig. För du går snäll. Det ser inte fin ut nu. Men det blir fina sint nu. Det är hyacint. Jag skulle sjunga en liten sång med det. Du får träna dig. Ja. Du får träna dig. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej Bertil. Dra i det lyckan. Ja, de flesta så kan ni faktiskt inte ta sig. Inte själv kan inte ta sig till affären. Så dessa som vi var hos nu, de kan ju inte ta sig. Han har haft körkort förut, men han har... Körkort har han fortfarande, men han har ingen bil. Jag hjälper med en del saker också med det. Alltid en del som är handikappade så hjälper jag dem. Och med en det ena och en det andra. Sätter in rödlampor och så där vidare. Och det är en del saker som inte klarar ut själva. Och då får jag hjälpa dem. Men du har ett ställe där det inte är elektricitet också? Det finns inte elektricitet hos vagnarna. Nej, han har ingenting. Han har bara en V-spis och ett ytterdass. Nu ska du sätta in elektriskt. Då kan du få både TV och radio och allting för att få ryset bra. Och du slipper betala mer än 10%. Ja, sa han. Det kanske går inte så dumt. Ja, ska vi ha. Ja, ska se det. Och nästa gång jag kom till honom så sa jag att Har du nu försökt att få det där elektriskt? Jag har det bra som jag har det, sa. Jag har det bra. Bra, Ragnar! Varför sätter du inte ut kärran? Jag trodde inte du kom från Tulltorget. Ja, inte Tulltorget du. Du ska väl sätta ut på månen? På månen? Ja, då har det de andra. Ja, vi bara skojar. Var det med dig? Ja. Det är så vanligt gammal nu, så att de ska fotografera och se de har till eftervärlden. Ja, det blir alltid så. Ja. Hur är det inte med din verk nu? Är det bättre? Ja, fötterna, det är fina. Fötterna är fina? Ja. Men sen släpper jag inte med en lille försörjning. Du har ringt efter något så sen har han lagt i där vid. Så det är den summan, 806 kronor. Jag är så långt nu, tittar du inte. Nej, det är klart. Ja, 800. Ja, det sa hon inte jag. Ja. 800, och då sa hon de med stora bostäder. Som man sa, Pelle. Ja. Han sjungde den biten som nu var en snus. Ja. Idag har du ingen. Du har fått lutfisk idag, ja.
Men du har ingen, du har ingen flaska idag. Jag har fullt med. Du har ingen flaska idag, ser jag. Ja, det ska det vara. Ska det vara en flaska? Ser du det? Men det var nog inte kommit då, ser du. Pojk? Jo, det sa han. Sa Pelle det? Ja, det, men den kan vara bra att ha, sa jag. Ja. Jo, men det är sjuk. Där är en flaska för salt jag lever. Ja. Det gick 806 kronor, så det kunde man ju nästan tänka sig att det kunde vara. Ja, ja. Den sätter vi upp i skåpet nu. Ja. Eller, va? Lägg den där i, Olle. Jag var runt om. Jag har 3,5, 4. Alltså, tar du tabletten? 4. Ja. Är det? Ja, just det. Du gömmer den flaskan till jul nu. Den vågar jag inte ta av kåken. Jag hör inte bara knäcker i kåken. Du vågar inte? Nej. Det är bara det. Tar du 4 tabletter så är det klart det är inte bra att ta det. Jaha, hon pratar med dig. Åh, hon var god att ha pratat. Ja, det är hon det. Ja. Och jag tog nog nacken, men hon sa ingenting. Nej, jag menar. Ja, det tar man bra för sig, så får det ta om. Ja, det får jag göra. Ja, men det har du rätt i. Ragnar har ingen elektricitet. Han har fotogenlykta som belysning. Men direktreklamen är effektiv. Den når fram även till den enklaste bostad. Jag har en påsäckar med urbåkar. Du har påsäckar med urbåkar? Jag är bara jag slipper. Ja. Jag har svårt för att ta dem idag. Men du tar dem? Ja, jag tar dem. Har du påsäckar? I påsäckar har du. Ja, jag tror det är min skäggundträ. Ja. Jag ska ta min gås in. Vi ska göra det. Hej mina Ragnar! Hej! Tack så mycket! Hejsan! Strångamåla är en hembygdsgård som ligger alldeles invid Bräknån. Och här har folk från bygden under över 20 års tid spelat revy. På Lucia-dagen är det premiär. Och biljetterna till de många föreställningarna säljs slut på några timmar. Hur började det en gång i tiden med revyn? Vi var några stycken som spelade innebandy här och träffades en kväll i veckan. Och sen hade jag alltid haft Lucia-tåg här. Och då började dala publikströmningen hit. Alltså. Det blev bara mindre och mindre folk. Så var vi några stycken som sa det att vi kan ju spela upp lite historia. Och spela ut här vid och så har vi Lucia-tåg. Så kanske det blir en nytändning på det här. Och det blev det? Ja, det blev det. Så det var Ellen och jag som är kvar här som startade det. Hej, bra Ingvall!
Att gifta sig, det är som att beställa på restaurang. Så man beställer in vad man vill ha. Men sen när man ser vad de andra gästerna har fått, då önskar man att man hade tagit det istället. Jag tycker du har din giftasring på fel fänge. Ja, det har jag du. Och det beror på att jag är gift med fel gubbe. Men det där är lite... Finns det sprit där nere på svettråken? Ja. Det vet nu du och jag. Vi har dragit upp allt som vi har med oss. Ja. Då ramlar vi omkull och slår oss. Ja, det gör vi. Och då kommer sjukvårdarna och bandar våra sår med ren alkohol. Då slickar vi just det, så du... Jag snackar om sprit så till och med den sjuke får dricka nu. Ja. Tänk på att sprit förkortar livet. Ja, men man hinner se dubbelt så mycket. Vi är uppväxta, flera av oss uppväxta här runt omkring. Och vi har varit här sedan vi kunde gå själva. Och på olika danser och fester och Lucia. Och, Hur är det att jobba i ett sånt här litet gäng? Det är jättekul. Det är därför man vill hålla på. För vi har jättekul tillsammans. Hur ofta träffas ni? Ja, under då hösten så blir det ju en kväll i veckan. Då i början när vi börjar och skriver. Och... Sen stegras det. Två kvällar och mot slutet är det varje kväll i veckan. Sen träffas vi ju lite grann under våren. Så vi har lite olika träffar och lite kul grejer vi hittar på. Vilken kul ni har här. Han säger du ser ut som en kona, Tina. Smal upp till och bredare ner till. Ja, Tina, hon var svårflörtad när vi träffades. Nu är hon bara förbaskat svår att bli av med. Jag förstår inte ett skit vad du säger. Där är det lättare att bli av med. Man säger bara diska. Sen är du försvunnen. Förresten, välkommen. Detta måste vara en dansk från Danmark, eller har jag fel? Nej, från Ut. Varför skulle jag komma från Ut? Jag kan gå från Danmark. Det finns väl inga danskar kvar i Danmark, Tina. De bor ju här i Sverige allihop. Och vi har ju hållit på mycket här i lokalen i olika föreningar. Vi har haft en vid unga förening där vi också spelade lite teater. Åkt runt lite, spelade hos föreningar lite för pensionärer och ut och sjöng lite på ålderdomshem och sådär. Hur känns det att stå på scenen och möta en publik som sitter förväntansfull och tittar? Det är spännande och det är det som är lönen för mödan. Det är det som gör att man vill hålla på. Det kommer att bli väldigt tomt nu. Ska vi ju köra vår sista föreställning ikväll. Och sen så undrar man lite om kvällarna, ja, vad ska jag nu göra? Men sen helt plötsligt kommer man ju på att det är rätt så mycket som man har att göra. För det här tar ju mycket tid. Längtar man till nästa föreställning nästa år? Ja, absolut. Man ser fram emot det? Jo, ja. Ingvar! Du har blivit persad. Är det mycket? Ja. Det ser inte bra ut, Ingvar. Ingvar, lille. Lägg upp dig här på mjölkbordet så ska jag göra vedi. Oj. Men de flesta var väl där för att lyssna på musik i alla fall. Ja, men då var det speciellt roligt. Så. Jag kom på en bra grej när vi hade problem med ljudet. Jag skaffade mig en sån där hörapparat från hjälpmedelscentralen. Så kan man själv bestämma hur man vill höra. Jag visar mig det här. Vill man ha höger så kan man bara ha den här hörapparaten. Spelar du högt med dig? Ja, det var drag. Jag hörde inte ens när jag fes. Ingvar, lille, du har väl aldrig fått tinnitus i röven? Jo, det har han.
Jag hörde tjuter. Det är nu gammal tinnitus för det luktar surt. Biljetterna till revyn kostar endast 100 kronor och då ingår kaffe och kaka i pausen. Här är det i första hand gemyt och trevlig samvaro som prioriteras. Vid Öseryd fanns under en tid flera sågverk och kvarnar som utnyttjade åns vatten. Idag finns nästan ingenting kvar av den industri som var livaktig under början av 1900-talet. Hur länge sågades det här i Öseryd? Ja, vi sågade väl till 59. Det mesta var ju det sista året. Sågade ni med hjälp av vattnet då? Ja. Och det fungerade bra? Det tror jag det. Det var en billig kast och det kastet, det drog bra. Fanns det vatten då? Ja då, vi klarade det bra här. Vi hade ju 4,5 meters fall. Och damm, när det var, dammen var full så hade vi väl... Ja, vi hade väl över en kilometer upp och stämt. Hur länge kunde ni såga på det då? Ja, vi sågade ju 8 timmar på den tiden. 8,5. Vadå? Är den på sommaren? Ja då, vi sågade fram till augusti, september. Började 1 februari. Kvarnar och sågar var naturliga samlingspunkter för folk i trakten. Här möttes man och berättade vad som hade tilldragits den senaste tiden. Och historierna var många. Jag vet inte om jag kan ta om det för den helaste episoden. Jo, men det kan vi. Det är preskriberat. Det är så länge. Nej, det var jag. Ja. Vad var det som hände då? Jo, det var på vintern. Det var snö och det var svårt att komma fram här på vägarna med bilarna. Så var det en bonde här nere i byn som skulle köra till kvarnen. Och där kom kontrollanten precis åkan så när han fick åka med upp. Ja, det gick ju bra. Så han hoppade upp på en säck där bak i sätena. Och det var en vit säck med brödsäger i. Så han satt på den och åkte upp. Och sen, ja, han hoppade in här och fick böckerna och han bonde lavsäckande där i kvarnen. Han var ju lite nervös och undrade
ska jag kasta säcken där borta så har vi dammen. Nej, sa jag, var det den var, sa jag. Så, och han, kontrollanten, han satt inne där. Så han gick inte bort, han hade så bråttom för han skulle komma med och åka tillbaka igen. Så han körde fram här och tog han. Han tog böckerna med sig och hit. Även den här bilen har varit ny en gång i tiden och haft en stolt ägare. Nu tar naturen över. Många gamla saker håller på att försvinna och nya moderna tar över. Men det finns folk som värnar om det gamla. Jag tar nästan allting. För att jag har ju inte specialiserat mig direkt på någonting. För det var ju från början förstås, det var gamla häskor och gamla lås. Det var det jag började med förstås. Men sen blev det ju allt annat smide. Låsen, då kom det till gångjärnen. Låsbeslagen, nyckelbeslagen till exempel. Vilka är det som kommer att titta på det? Det är mest pensionärer. Pensionärsgäng som har kanske läst någon studiecirkel om just gamla saker. Och där har jag ju fått mycket kunskap från en del där. För att det var saker som jag inte visste vad det används till. Men där kunde vara en som visste det. Det var under första världskriget. Så var det en båt som strandade här ute i Hanöbukten. Och det var, jag vet inte om det var en rysk båt eller en tysk. Men jag tror tysk. Och båten hette Worms. Och den var lastad med hästar, åsner och mulåsner också. Och de hade väl fått något maskinhaveri, men folket hade... På båten hade gett sig iväg i livbåtarna. Och båten låg och drev och hälten och djuren levde. Båten Worms boxerades in i Karlshamn. Och där togs djuren om hand. Och där var bönder som tog hand om djuren och så de började få mat och skötte dem. Sedan såldes djuren på auktion. Och där handlade... Där hamnade hästar och åsnar här i Hobby också. Och där har jag två häskor som har varit på en av de hästarna. Och där är dubbelt så många sömhål som i våra svenska häskor. Det är där då ingen mer än jag som vet om det. Bönder som får och sålde saker på torget, potatis exempel och så vidare. Och hade bäsman. Där var polisen framme och så när bussmannen senast kröntes. Så kunde de säga att det är tid idag att kröna den. Och då gjorde de det. Då hade de kontrollmot, tänkte på, hade ett kilo som de visste.
absolut var ett kilo. Så passade in det här. Stämde det där och där. Då så satte de i sitt årtalet och deras initialer. Ja, och likadant var det med rymdmot. Jag har en som vi kallar skeppa. Och den bonden som har ägt den en gång, han var ofta på torget, för den är krönt säkert, jag tror 10-12 gånger. Och första gången är 1863. Brinnande intresse, det kan inte vara någonting annat. För det är ju inte ekonomiskt lönsamt att hålla på detta viset. Men i alla fall, det betyder någonting för dig? Ja, det gör det. Det betyder det att man kan försöka behålla den gamla traditionen inom hästlivet. Alltså försöka upprätthålla det som har varit en gång genom att försöka hålla ordning maskinerna då. Dessutom få fram bra hästar, det är ju väldigt svårt idag, va? Och hitta hästar som kan gå för alla maskiner. Och det är väl det som är mitt mål då, att försöka få fram de här hästarna. Det krävs väl lite teknik, kanske lite koordination då mellan hästar och redskap. Det är ju, där ligger bara, annars har man bra hästar då, det är inga problem. Det är ju tyst och lugnt, det är ju ingen motorbull. Man hör göken och gala och man hör fåglarna. Man ser svalorna flyga och då tycker jag det är sommar när man sitter ute och kör en hövändare eller en hästräfsa. Jag ser allt det som man såg i barndomen. Det upplever jag som rätt så positivt. Jag började ju som liten och var med hästarna och växte upp med hästar. Sen jobbar jag med hästar i många år ända till de tog slut inom jordbruket. Sen har jag jobbat som reparatör inom lantbruket med maskiner och traktorer. Jobbat som skogsarbetare och skogshuggare. Och jag har kört häst i skogen också. Så att, ja, jag har sysslat med lite varjehanda. Och det har gjort att man känner till en del av det gamla. Som man nu tycker är roligt att hålla på med igen. Numera hör man ingen fågelsång när åkrarnas hö skördas. Att vara bonde idag innebär att handskas med många maskiner och stressigt jobb under högsäsong. Blir det någon semester under året? Vi var faktiskt iväg en vecka i februari. Där. Vad är det du gör här på åkern nu? Vi ensilerar grovfoder till mjölkkorna här och så vi kör något som vi kallar för rundbollar. Det är väldigt mekaniserat idag när det gäller jordbruket. Det är det. Och men mekaniserat mot vad man jämför med förut så men vi har ju så att säga inte den arbetskraften idag eller. Folk och företag, va? Så att det krävs mekanisering.
Men har du egna eller hyr du in eller? Vi har egna maskiner har vi till att. Och sina andra maskiner som vi har gemensamt ihop med andra. Har du någon gång funderat på att lägga av med jordbruk och göra något annat? Många gånger. Många gånger. I Bäljanet, granne med den nu nedlagda lanthandeln, finns ett bokrike. Ett antikvariat med många tusen böcker som vårdas ömt av en inflyttad, litterärt intresserad dam från Göteborg. Jag var på fruktansvärt dåligt humör när jag kom till Bäljanet. Och det enda som bättrade på humöret var böcker, och det var Lennart, min man, som insåg det. Så då kom han på den här idén att vi kunde väl börja och satsa på böcker lite mer. Så vi började samla böcker och jag gick en kurs. Jag tog faktiskt 50 universitetspoäng i litteraturvetenskap i Göteborg på kvällstid. Och det var det roligaste jag gjort någon gång. Verkligen. Om du jämför, du kommer från storstaden Göteborg ner till en liten by i Blekinge ut efter Bräknån. Om du jämför det. Det är ju en kulturkrock kan man säga, nästan ja. Men det är klart man kan sakna en del av kulturutbudet i Göteborg. Det får man ju leta lite grann här för att hitta motsvarande. Men det kommer ju saker hit också, och sen får man ägna sig åt sina böcker kan man göra. Men finns någon kultur i Bäljanet? I Bäljanet? Finns det ju gammal kultur, den gamla träkulturen, och trädgård är ju jordkultur verkligen, och det finns ju en fin trädgård här. Rinner ju Bräknån igenom här, har den någon betydelse för byn? Bräknån är ursprunget till byn skulle jag vilja säga. Det är därför byn har hamnat här, och det är därför de träindustrier som finns fortfarande finns här. I Bäljanet har det vuxit fram en industri som bedriver träslöjd. Idag finns två företag som svarvar och tillverkar saker i trä. Åns kraft är ursprunget till att industrierna finns just här. Vi svarvar mycket ljusstakar. Vi är väldigt duktiga på att svarva platta saker, lock och fat och sånt här som inte så många kan göra. Men det är mycket tradition i det ni gör. Ljusstakarna, många av dem är ju traditionella gamla modeller. Men vi har också en del egna modeller, men det är gamla modeller många också. Vad tar de vägen, de här som ni skickar ut härifrån? Ja, mer än hälften går på export till Amerika och ja, Västeuropa. Svenskbygderna? Ja, det också, men det går till hela Amerika och Kanada, och jag har då faktiskt till och med till Japan och Hongkong mellanåt. Härifrån lilla Bäljanet? Ja, även till Sydamerika någon enstaka gång. Australien. Hur får de reda på att ni här i Bäljanet gör de här? Företaget är ju relativt gammalt. Detta är från 1946 startade det här. Så att det finns ju också gamla kontakter, men även nya kontakter, så man blir ju känd på det sättet kanske.
Har du kunnat tänka dig att flytta från Belgarna? Ja, jag har gjort ett antal gånger, men nej, knappast nu. Nej. Thank you.